Hej och välkomna till Style & Stories. Idag ska vi prata om solglasögonens historia. Välkomna! Han börjar i munnen. Det här, hörde ni, nu har vi fått tag i en riktig raritet här. Det här är ett original från runt 40-talet. Som användes av The Aviators, amerikanska flygare, under andra världskriget bland annat. Originalask, sliten läder. Check it out. Alltså det här är ju så coolt. De här alltså användes under andra världskriget utav de amerikanska flygarna. Originalen är ju egentligen Bausch & Lomb som gjorde de här, men som senare blev Ray-Bans. Så Bausch & Lomb gjorde de originalen då mitten av 30-talet. Jag tror runt 36 och sånt där. Och sen används de här under andra världskriget av amerikanska flygare för att skydda mot solen. Ska jag ta en liten provning här? Bra, va? D45 232321 0 yellow pig Roger. Jag var nästan där ett tag alltså. Fantastiskt här. Då har vi då solglasögonens historia. Var kommer det här ifrån? Man vet ju att 1200 före Kristus, Circus Cumulus, så användes en form av solglasögon. Det var inuiter, ett arktiskt folk som eskimoerna härstammar från. Som använde små benbitar när de var ute och jagade, så de hade skurit hål i bara för att de inte skulle bli snöblinda. Så det är de första soltäckande för ögonen man har hittat. Det kan ni se här uppe. Det rullar på. Ja, men jag tänkte vi skulle prata lite ikonmodeller här. Vi har den här original Aviatorn här från andra världskriget. Som sedermera gick, det här var nästan lite McCarthy kanske, den gamla generalen där, men så Bausch & Lomb, Ray-Ban. Nu kommer vi till Persol, ett gammalt klassiskt italienskt glasögonmärke som egentligen heter Per il Sol, för solen, som sedermera blev Persol. Det här är också en klassisk Le Mans-modell. Och senare den här då, som är lite inspirerad av gamla Paul Newman också. Och, alltså ni ser ju, det är liksom sport och motor över det här, tycker jag. Det här är i varje fall några av mina klassiska favoriter. Vi får inte glömma bort Rom i det här heller. Som vanligt, romarna. Det sägs att kejsar Nero hade smaragder slipade som
skydd för ögonen när han satt på Colosseum och såg på gladiatorspelen. Detta har man inte funnit någonting från. Så att den är lite obekräftad. Kan vara ett rykte, kan vara sant. Don't know. På 1200-talet har man då hittat glasögon, små runda glasögon gjorda i slipad onyx i Kina. Det användes av domarna när de skulle förhöra eller när det skulle vara en form av rättegång. Enbart utav domarna för att de vill inte avslöja sina ögonuttryck under rättegångar och förhör som... Ja, ni förstår vad jag menar. Men vad köper de egentligen? Vad köper killarna? Och då enligt vad vi fått reda på är ju det här då. Genomskinliga bågar med lite tintat glas. Ska vara grejen. Senare på mitten av 1700-talet då började man använda solglasögon i medicinskt syfte. Då hade man oftast färgat glas i grönton eller blåton i samma glas man använde till mikroskopet. Detta då var glasögon för oftast människor som har haft syfilis, för de blev otroligt ljuskänsliga. Så det var enkom för medicinskt syfte man hade på, som ni kan se på bilden här uppe. Från 1750 till 1937 går vi rakt på en av de mest ikoniska modellerna som har gjorts, nämligen The Aviator. Enbart gjord för de amerikanska stridspiloterna under andra världskriget. En ikonisk modell som nästan alla känner igen. Senare in på 50-talet så blir ju glasögonen mer bastanta och mer designade och blir mer än en accessoar istället för att bli ett redskap till någonting du håller på med eller ett skyddsredskap. Så 1957 så släpper Ray-Ban sin nummer 2 ikoniska modell, The Wayfarer, som används utav Kennedy, JFK och som fortfarande idag används utav Jack Nicholson. Timeless piece. –1959 så kom Hitchcocks klassiker North by Northwest. I huvudrollen Cary Grant. Snygg. Smashing. Och där hade han ett par solglasögon på sig nästan genom större delen av filmen som senare försvann. Det var ett originalpar. Nu har ett amerikanskt glasögonmärke, Oliver Peoples, har gjort en replika på den här med godkännande av familjen. Så nu står det CG på bågarna och ja, de är helt nya. Här är de. Och jag måste säga att jag tycker de här är vansinnigt snygga och vansinnigt
rätta än idag, som ni kan se. Alla proportionerna där, det är lite tintat glas. Bågarna är precis som de ska vara idag. Så att det här är alltså precis som det är med kläder. Det går bara runt och runt och runt. Allting kommer från 50, 60, 70. Och sen går det bara runt. Och du! Glöm inte att trycka på prenumerationsknappen.